Vi i sista skiften då handlar om ett företag som tillverkar anslagstavlor som vi ser här, olika storlekar. Den här är viktig, 5 cm bred trälist. Det ska vara 45, så det betyder att det är ingen betydelse att de har kapat här. Alltså, även om vi gör så här, den. Då blir det en hel 5 cm ändå. Okej? Jag hoppas att du förstår det. Så det här är 5 cm ändå. Okej? Så från här 5 cm plus x plus 5 också. Plus y plus 5 igen. Plus x plus 5 igen. Plus y. Så det är ingen betydelse egentligen. Det är bara egentligen om kretsen på den här är 2x plus 2y. Kanske jag ska inte använda 2x och 2y just nu. Kanske vi kan använda a och b istället. Okej, det här är a, här är b, a, b. Så 2a och 2b då. Så. Och arean på den här. Arean. Gemensam. Så ser vi att vi har ju. Den går in ju 2 där. Så det betyder 5 minus 2. Så här. Då tar vi bort. 3 cm i varje sida. Så har vi, om det är 3 cm här, 3 cm där, det blir 6 ju. Ja. Så ha a minus 6. Multiplicera med b minus 6 också. Därför 3 där och 3 här också. Kom ihåg, den som jag räknar nu är ingen enhet, så jag ska skriva. Jag ska enhet på den här är centimeter. Så. Nu är det frågan här. Materialkostnaden för en anslagstavla beror på plattans area och trälistens längd. Priset för plattan är kronor per kvadratmeter och trälisten är kronor per meter. Så den som jag har skrivit här måste vi ändras så att den ska stämma i kronor per meter, kvadratmeter eller kronor per meter. Okay, vi ska prova dessa två olika. Okay, om kretsen på den här så vi. Om vi ska ju använda den här som är i meter nu då. Så om kretsen är 0,36. Och den här är 0,46. Så har vi 0,46 multiplicerar med 0,36. Och då får vi 0,46 multiplicerar med 0,36. Så får vi, nej, omkretsen, förlåt, varför gör jag det? Var fel. Omkretsen är 2a, 2 multiplicerar 0,36, addera med 2 multiplicerar 0,46. Jättekonstigt den där. 2 multiplicerar med 0,36. Och därmed 2 multiplicerar 0,46. Så det blir 1,64 då. Om kretsen. Det här är metern. Arean däremot. Då måste vi få bort 6 cm. Så blir det 30. 30 cm som motsvarar 0,3. Och det måste vara här 40 med 0,4. Så har vi 0,4 multiplicerar med 0,3 kvadratmeter, så har vi 0,12 är det. 4 gånger 3 är 12, 2 decimaler, 0,12 kvadratmeter. Så. Den är arean. Så om vi säger att x är
Kostnaden. Kostnaden. För trälisten. Trälist. Och Y är kostnaden för plattan. Så har vi kostnaden. Har vi ju 1,64x är därmed 0,12y är lika med, hur mycket kostar där? 59. Så vårt uppdrag egentligen är att teckna ett generellt uttryck för den totala materialkostnaden för anslagstavlor som har bredden A meter och längden B meter. För att hitta den så vi måste först hitta hur mycket kostar kostnaden för trälist och kostnaden för plattan. Här är det kostnaden här. Om jag går tillbaka här. Kostnaden här är omkretsen. Multiplicera med x egentligen. Och därmed arean. Multiplicera med y. Det var den. Här är per. Kostnaden är det. Pratar vi om meter då. Och kvadratmeter. Inte centimeter. Så den här är bara låtsas grejen som vi kommer att använda som guide. Men här är vi, den nästa, den är lite större, så omkretsen på den är 46, 2 multiplicerar med 0,46 och därmed 2 multiplicerar med 0,56. Vad blir det då? 2 multiplicerar med 0,46 plus 2 multiplicerar med 0,56. 56. Så är vi. meter. Och arean, så tar vi bort 6 centimeter, så har vi 0,4 multiplicerar med 0,5. Så har vi 0,2 kvadratmeter. 0,20 egentligen. Mm. Så kostnaden då har vi 2,04x är därmed 0,2y är lika med hur mycket kostar det? 81. Där har vi 81. Så ser ni att vi har två variabler och vi har också två ekvationer. Så vi kan göra en ekvationssystem. Så har vi 1,64x är därmed 0,12y är lika med 59. Sen har vi den andra. 2,04x är därmed 0,2y är lika med 81. Då så. Jag vill bli av en av dem. Jag vill använda additionsmetoden. Så om jag skulle multiplicera 12 och 20 till exempel. Om jag multiplicerar den här med 5 så får jag 60. Och då multiplicerar jag den här med 3 för att få 60. Så en av dem blir negativ och en av dem blir positiv då. Men jag vill ha dem till 60. Så om jag multiplicerar den här med 5 och den här med negativ 3, så får jag 1,64 multiplicerar med 5, så får jag 8,2x är därmed 0,6y är lika med 59 multiplicerar med 5. Så har jag 295. Och sen har jag 2,04 multiplicerar med 3. Negativ 3, kom ihåg det.
6,12. X subtraer med 0,6 igen då. Y är lika med 81 multiplicerar med 3. 243. Negativ 243. Adderar man den så här är det. Den är 0. Den här är negativ. Förlåt för det. Så 8,2 subtraer med 6,12. Så får du 2,08. X är lika med 295 subtraer med 243. 52. Så om vi dividerar båda delen med 2,08. 2,08. Så får vi X är lika med. Dividerar med 2,08. 25. Kronor per meter. Därför är tre list har vi. 25 kronor per meter. Nu är vi redo att räkna för y. Så det spelar ingen roll vilken av dem. Så kan vi ta första 1,64. X är därmed 0,12y är lika med 59. Så har vi 1,64 multiplicerar med 25. Är därmed 0,12y är lika med 59. 1,64 multiplicerar med 25 så blir det 41. Så den här blir, om vi sätter det båda led med 41. Med 41. Hej. 41. Den här blir 0. Så har jag 0,12 i är lika med 18. Dividerar med 0,12. 0,12. Så har jag är det 18, ja. 18 dividerar med 0,12. Så får vi y. Den är 1. Y är lika med 150 kronor per kvadratmeter. Så den här är 150 kronor per kvadratmeter. Ja. Så vet vi redan. Nu är vi på väg på den här då. Vi ska bara skriva. Tre list kostar 25 kronor per meter och plattan kostar vad heter den nu då? 150 kronor per kvadratmeter. Vi har ju skrivit omkretsen innan. Så har vi omkretsen är lika med 2a plus 2b har vi gjort här. Kommer vi ihåg det? Okej. Om vi ska göra den arean då. Så att det blir arean. Här är ju a. A i meter nu. Meter pratar vi om nu. Så om jag ska ta bort 6 cm. Så har vi 6 cm. Är lika med. 100 cm är lika med. 1 meter. Så har jag 0,06 meter. Så det ska vara. Istället av jag skriver minus 6 där nu. Därför jag hade ju centimeter innan. Så om jag har meter nu så har jag A sätter med 0,06 multiplicerar med B sätter med 0,06 istället. Och kostnaden blir ju omkretsen multiplicerar med 25 nu. Addera med area multiplicerar med 150. Den som vi har använt här som guide från början. Omkretsen multiplicerar med x som blev 25 plus a multiplicerar med y som blev 150. Okej, då är vi redo. Om vi räknar arean först. Om vi multiplicerar in den.
A sätter jag med 0,06. Multiplicerar med B sätter jag med 0,06. Om vi multiplicerar den så har vi AB. Sätter det här med 0,06. A. Sätter jag med 0,06 B. Addera med 0,0036. Okej, nu har vi kostnaden. Kostnaden är lika med 2A plus 2B. Multiplicerar med 25. Addera med AB. Sätter jag med 0,06A. Sätter jag med 0,06B. Addera med 0,0036. Multiplicerar med 150. Då har vi 50 A plus 50 B plus 150 AB. Alltså den multiplicerar med 150. Sen har vi 150 multiplicerar med 0,06. Då har vi 9. Så tar jag 9 A. Så tar jag med exakt samma 9 B den här gången. Addera med 0,0036 multiplicerar med 150. Så har vi 0,54. Okej. Okay. Förenklar vi, så här är kostnaden nu. Förenklar vi, så har vi 150 AB. Och sen addera med 41. 50 minus 9 är 41 A. Addera med 41 B. Addera med 0,54.